Är det du, Yashim? Rösten bortifrån korridoren var omisskännlig. Yashim tittade upp. Hyacinth snodde runt. Sultan Validen tog sig mycket långsamt fram genom korridoren. Med ena handen om kryckan på en käpp och den andra på axeln på flickan som höll armen om hennes midja. Det som slog Yashim var inte att Validen själv var böjd eller mycket bräcklig, eller att hennes knogar såg enorma ut under händernas tunna hud, utan att hon bar smycken. En uppsjö av diamanter i öronen, runt halsen, pärlor som glänste i tiaran och på bröstet en lapis lazuli brosch med bokstaven N i elfenbens inläggning. När hon steg ut i solskenet tyckte Yashim att hon glittrade som ett löv efter en åskskur. Yashim bugade. Bostanjen. Validen stannade upp och knådade käppkryckan med handen. Il m'a refusé. Hyacinth sänkte blicken. Hans händer låg draperade om hans väldiga mage. Flickan kastade en skrämd blick på Yashim. Validen la båda händerna på käppen. Mycket långsamt rätade hon på sig. Psst! Hon lyfte på hakan. Hyacinth och flickan drog sig bugande tillbaka. Avslag, Yashim, upprepade Validen stilla. Varför inte? Jag är en gammal kvinna, långt från maktens säte. Bostanjen fruktar mig inte längre. Yashim steg närmare. Sultanen borde ha stannat i Topkapi, min son. De såg på varandra. Hur länge till, Yashim? Några månader, sa han. Veckor. Validens händer gned varandra på käppkryckan. Så lite tid, viskade hon slutligen. Och så darrade hennes läpp. Men till Yashims förvåning drog hon på munnen och log ett sorgset leende.